Här har vi vår fina väckarklocka som nu för tillfället är på. Här har vi knappen för ljuset, ljudet och den önskade doften. Som sagt så är den redan på, så vi kommer att visa senare hur man sätter på den. Men just nu här är larmknappen för att ställa in alarmet. Och här har vi den använda strömknappen. Vidare så har vi displayen. Där vi har alarmsymbolen, det visar att alarmet är på. Vi har Bluetooth, visar att den är connectad till armbandet. Och här har vi för att visa vilken tid på dygnet det är. Och här har vi själva klockslaget. Vidare till den andra sidan så har vi inställningarna för mängden av ljus, ljud och doft. Alla är inställda på 0 nu som ni kan se. Men för att visa så drar man bara den här lilla pinnen mot den önskade om man vill höja eller sänka volymen, ljuset eller doften. Detta är då max volym, doft och ljud. Sen har vi mikrofonerna där vid sidan av. Fortsättningsvis här har vi var respektive doft och ljus kommer komma ifrån. Nu är det dags att visa hur det kommer funka. Först sätt på armbandet tajt mot handleden så den kan läsa av när det är optimalt att vakna enligt dina sömncyklar. Först när du har satt på armbandet ordentligt så tryck igång på startknappen. Sedan trycker igång Bluetooth så att klockan kan aktiveras med armbandet. Som ni kan se nu här så är Bluetoothen igång. Börja med att klicka på knappen, alarmknappen på sidan för att få upp en upp- och ner-knapp på displayen. Efter att knappen har visats är det bara att trycka upp och ner för att ändra klockslaget. För att byta mellan vänster och höger halva är det bara att klicka på knappen på sidan. För vissa exempel här så kommer vi gå upp till 2 minuter över 14 som en inställning. När du är nöjd med klockslaget klickar du bara på klockan som har kommit upp på displayen. Och så ser det ut så här. Se hur nu klockan visas för att alla mäter på. Nu är det dags att ställa in vad för ljus vi vill ha. Det är helt vakna. Som du kan se finns det många olika modes beroende på vilket ljus du vill ha. Jag har ställt in det nu på ett väldigt starkt blått kallt ljus för att det är lättare att vakna till det personligen för mig. Vi har flera nu. Vi ser olika modes på ljud. Vi har musik, naturljud, vilket inkluderar fåglar, träd och regn. Och vi har en av. Vi har också en för vågor. Men jag ställer in på, just nu kommer jag att ställa in på musik. Till att bli väckt med. Sen går vi vidare till doft. Här har vi lite olika. Vi har kaffe. Att kunna vakna till. Sen har vi blommor. Mer specifikt kan man välja olika dofter beroende på vilken som doftar in i maskinen. Vi har regn också som en populär doft. Och vi har en avknapp. Men för detta exemplet så kommer jag att köra med kaffedoften. Nu när de är inställda så går vi vidare för att ställa in intensiteterna, maxintensiteten som den ska kunna gå upp till. Jag vill gå på in till lite av det röda på ljud. Jag tyckte den var bra till ljus. Och till doft vill jag gå ganska långt. Så jag bara flyttar över pilen till näst in till max, nästan max. Sen, som vi kan se här, är vi klara med alla inställningar. Enligt armbandet så är min puls likt min syrebalans och cykel en bra nivå att börja vakna. Plus att klockan har gått till tiden för att börja spruta ut kaffedoften. Dessutom så börjar
ljudet också komma likt en svag uppkomst i ljus, sakta men säkert. Detta är då så att vi kan få en bra, lugn invakning. Slutligen så är det dags att stänga av alarmet, och det gör man på alarmknappen här på sidan.